Jag vill allra först börja med att säga varmt välkomna hit till Borås och till Åhaga, vår gamla lokverkstad, som nu har blivit en konferens-, mötes- och konsertanläggning. Svensk fjärrvärmes årsmöte har för många en lite speciell klang. Vi är många som har olika positioner idag, men som en gång i tiden har börjat arbeta med fjärrvärmefrågor, med energifrågor och kanske idag skulle man använda uttrycket med miljöfrågor. Så jag hälsar er varmt välkomna till dagens årsmöte. Det är inte utan att man en sån här dag börjar tänka på pionjärerna. Ni vet, de där som inte riktigt visste vad de gjorde. Men de visste att de måste göra någonting. De visste att gör vi ingenting så händer ingenting. Här i Borås hade vi våran eget tekniska snille. Han hette lektor Magnell. Han hade många idéer som var en del vettigare, andra något sämre. När han byggde en båt som skulle gå ifrån stan och ut till Öresjö. Och förmågan att också gå på järnvägsräls över näsen, så blev det inte en jättesuccé. Men det var i alla fall också lektor Magnell som bestämde sig för att den här stan behöver elektrifieras. 1894 invigde han sin elektricitetsmaskin. När staden så småningom förstod att han hade tänkt rätt och tog över elektricitetsmaskinen, så började de att stänga den och bygga någonting som skulle hålla också. Men under alla omständigheter, lektor Magnell visade vad det handlade om att sätta igång en utveckling. Att faktiskt våga ta det där steget, att fundera framåt. Vad är det som ligger? Vad är det som känns rätt? Och hur kan vi utnyttja de möjligheter vi har? Man skulle kunna tänka sig samma anda bland de som för 20 år sedan vaknade upp i Berlin den här morgonen. Dagen eller efter den natt då helt plötsligt en mur hade rämnat. Efter den natt då en världsbild hade förändrats. Efter den natt då man faktiskt inte visste någonting vad som skulle hända. Men man hade haft en väldigt påtaglig känsla att någonting måste göras. Någonting som flyttar fram positionerna. Någonting som förändrar verkligheten. Det här att vara med i en historisk händelse är förmodligen lättare att förstå efteråt. Och det blir så logiskt när man ser vad ena gav det andra. Men det är lätt kaotiskt när man står där och ska vara med i skeendena. Men de pionjärerna kan vi också tänka på. Eller varför inte? För jag kan gå tillbaka till Borås igen och konstatera att 1949 bildades ju det som idag heter Svensk Fjärrvärme. Borås var en av de 10 ursprungliga medlemmarna i föreningen. Men vi hade ingen fjärrvärme. Så att någonstans måste det finnas samma pionjäranda där och säga att ja, vi går in i en förening. Vi sätter igång och jobbar med någonting, men vi har inget beslut att vi ska göra det. Eller vi har ingen plan på hur det ska genomföras. Sen var det rätt. Och aktionen var rätt tänkt. Just den här förmågan att fånga en anda i tiden, dra slutsatser och dra slutsatsen att göra någonting. Det tror jag är det som särpräglar och som kännetecknar de här pionjärerna. Så möjligen har vi samma anda från lektor Magnell via de där i Berlin till pionjärerna för svensk fjärrvärme för 60 år sedan. Förra veckan hade jag möjlighet att äta middag en kväll med grundaren av textilföretaget Patagonia, som har satsat väldigt mycket på miljömedveten produktion. Och jag fick av honom hans bok, och i den hittade jag ett citat som väldigt väl präglar de här pionjärtankarna. Där stod ett citat som lät så här: "If everyone thinks you have a good idea, you're too late." Och jag tror att det också särpräglas att när alla vet vad som ska ske, då har utvecklingen avstannat. Då vet vi faktiskt vad vi ska göra. Men det är de där som vågar gå före
som driver på utvecklingen och som utvecklar en bransch eller en verksamhet. Så då kan man ju ställa sig frågan, hur ser nu då framtiden för fjärrvärme eller för våra fjärrvärmebolag ut? Ja, hur ser en framtid ut för en bransch där det fortfarande är lätt att förväxla en kund med en kylfläns? Det är faktiskt så att kunden inte bara är ett värmebehov utan också en människa, också en verksamhet, också någon som driver på. Och därför så tror jag att den här stora utmaningen som fjärrvärmebranschen står inför är att fundera på, vad önskar framtidens kunder? Är det så att kunden i framtiden säger att det viktigaste för mig är att det ska vara bekymmerslöst? Är det så att kunden i framtiden säger att det viktigaste är att jag ska veta vad det kostar? Det kanske är så att jag abonnerar på klimat och betalar en fast avgift. Och sen om temperaturen går upp eller ner så kanske det lika gärna fjärrvärmebolaget eller leverantören som ska utjämna det. Lika gärna som att det idag är min hushållskassa som får utjämna det genom att jag förbrukar mer eller mindre. Det är egentligen en fråga om affärsmodell som man borde fundera på. Men är det bekymmerslöst man vill ha? Är det den stabila prisutvecklingen man vill ha? Är det så att energisparande är det viktigaste? Eller är det så att den där badtunnan på gården borde kunna värmas upp av fjärrvärme istället för att behöva elda den? Om det nu är den bekvämligheten jag vill ha. Frågan måste vi ju ställa oss. Därför att det är faktiskt så att kunden är en rationellt agerande individ och inte enbart en kylfläns. Men om vi nu säger att kunden idag har den ställningen och att vi ska fundera över vad den här produkten kan utvecklas för kunden, så får jag ställa sig nästa fråga. Vad vill den kommande generationen? Alltså det blir ju, när man är så här akut medelålder som jag är, så får man ibland såna här hårda slag. När vi hade den här Pirate Bay-rättegången så ställde ju åklagaren en kommentar till den åtalande. Det här är ju första gången vi möts IRL, som ska uttydas in real life. Och då svarade den åtalade, ja, men vi använder inte den termen längre. Vi säger AFK, away from keyboard. Och vi kan skratta åt kommentaren, men fundera faktiskt i vad det innebär. För den generation som jag tillhör som beter sig som om vi vore invandrare på nätet, så är vi på nätet eller i verkligheten. För den nya generationen som beter sig som om de vore infödda på nätet, så är vi i verkligheten i båda fall. Vi sitter vid tangentbordet eller vi sitter inte vid tangentbordet. Ungefär som jag kan hålla i en penna eller inte hålla i en penna. Men det ligger en värderingsförskjutning som vi måste fundera på. Och jag tror att just det här att läsa värderingar är en av fjärrvärmeföretagens viktigaste uppgifter för att komma vidare i utvecklingen. Borås Energi och Miljö tog därför initiativet under sommaren att ta in unga människor och göra vad de kallade Kanal Boris. Spela in YouTube-filmer om miljö, om energi och för att också faktiskt få in intryck från en generation som ännu inte blivit fastighetsägare, ännu inte blivit kylfränsare i systemet, men därför att det tillför någonting. Så vi ska nog lära oss att våga tänka nytt. Vi vet hur man levererar varmvatten i rör. Det har vi lärt oss. Nu måste vi fundera på vad det är vi vill ha i framtiden. Någon klok har sagt att vara kreativ, det är att tänka för dig aldrig tidigare tänkta tankar. Och kan de här årsmötena för några bolag ge sådana tankar, så har de ett väldigt stort värde. Därför då kommer processen igång att utveckla det nya. Så när jag säger välkommen än en gång till Borås, så hoppas jag också att säga välkommen till många nya och stimulerande tankar om fjärrvärme, om miljö, om energi, men också kanske om de mänskliga utmaningar som ligger i framtiden. Och jag tänkte avsluta med att hälsa välkomna på det sätt jag nu har börjat göra lite då. Jag skriver små limerickar.
då blev det så här idag. 1949 bildades vår värmeverksförening. Sedan dess den löste energisystemens förfining. Med värme ren och skön och för energi grön. Detta är också Svensk Fjärrvärmes mening. Varmt välkomna till vår